Och du filmar nu alltså? Mm. Alltså du låter det börja rulla. Så jag ska liksom typ dricka kaffe och röka och så liksom. Blir inte vid, alltså jag tror att det kan bli ganska tråkigt för publiken. Mm. Men du har väl någon aning om vad du vill berätta? Eller vad du är intresserad av? Vad du har lust med? Vi tar det igen.